Vi tillber till dig, Herre Jesus Kristus, här och i alla dina kyrkor som finns i hela världen. Och vi lovprisar dig för att du genom ditt heliga kors har köpt världen fri. Jag är kristen. Jag är kristen, ortodox. Jag brukar ofta be typ 2 gånger i veckan. Vi anser att det är det viktigaste inom ett människans liv. Ja, bara på högtider, fast då är det så att jag lyssnar på prästen när han ber. Alltså går fram till det stora korset och kysser det. Jag ber för att det ska gå bra med något svårt som kanske inte är så lätt att komma ifrån. Ber du hemma eller? Jag brukar be hemma. Jag är hindu. Jag ber så ofta då jag känner, alltså, exempel om jag har ett prov så då, alltså jag ber inte så varje dag, jag ber då jag behöver be, då jag känner för, då jag behöver Gud, då, alltså, då det behövs. Hur går det till när man ska be? Oftast så brukar man stå upp och då finns det tavlor på våra gudar och man gör oftast ett eget ljus av bomull och typ smält smör. Alltså det är inte så här vanligt smör utan det är speciellt som jag köper och sen så gör man, alltså tänder man det och sen. Hej, jag är muslim. Jag är muslim. Jag är muslim. Jag brukar nästan aldrig be. Men jag gör det när jag har tid. Ja, innan vi ber så brukar vi tvätta händerna. Och så tvätta fötterna så för att man ska vara ren. Och när man ber så brukar man ha på sig en, den kallas fokia. Det är som en lång, vad ska man säga, en klädnad som går ner till till nästan fötterna. Och så har man på sig den och så ber man mot Mecka. Nej, alltså det är bara olika tider man ber varje dag. Sen så måste man täcka kroppen så att man brukar ha slöja och sen har man en typ som en matta som man ber på. Alltså man går ner på knäna, man, alltså det är olika grejer. Ja, det beror på vad jag vill ska hända i mitt liv och om jag är orolig för något. Om jag vill att någonting ska gå bra. Vad ber du om? Jag ber om Gud. Jag säger jag hoppas att Gud ska förlåta mig, hoppas att Gud ska hjälpa mig tjejer. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.